fan orka. Det är bara folk jag var ledsna för att det är så lätt. Jag fattar inte ens vad fan vi gjorde i början. Det är samma map igen. Nej. Nej, det är det. Vad är det här? Dörrkuski. Man kollar lite mer noggrant den här gången. Här ligger nyckeln. Håll. Håll. Det känns nästan som samma map. Sam. Kapeteria. Jag vet fan inte ens vad fan ska gå. Fan, jag bro. Tror det var slim. Är det normal nu? Ja. Ja, du var ju här inne, fan. Jag vet inte, kolla. Har du öppnat en BH? Är det den här? Shit, vilket lag. Jävlar. Gam! Speedrun? Vad är stuvet? Speedrun. Måste hitta en nyckel snart. Vad kan bli jävla med knull då? Ja, vet du, hitta henne. Vad fan är hon? Cafeterian, var det den första dörren? Nu? Oh, nu pumpas det! Åh! Oh, hon är här! Hon kommer! Är hon här eller? Ja. Hon tappar oss redan. Nej, det gjorde hon inte. Hon kommer här. Hon går runt andra hållet. Hon kommer inte där! Hon bejtar oss. Hon fintar oss! Stäng dörren! Nej. Jag är fast! Jag sitter fast! Jag stänger, jag stänger, jag stänger. Hon kastar kniv, hon kastar kniv, hon kastar kniv. Dodge, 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 dodge. Hon kastar kniv. Vad fan ska vi göra? Det är något. Kommer hon eller? Ja, det är fan. Släck lampan. B-gudarna, B-gudarna, B-gudarna. Det här spelet, alltså, det var inte ens läskigt. Nu är det läskigt när hon jagar den, alltså. Shit. Det finns så mycket medkits här inne. Fuck me, alltså. Fy fan. Hon var en meter bakom mig, typ. Men vi måste ju... Jag ligger ett märke till här. Jag ligger nyckel till. Nej, jag löper. Hon är här på samma ställe. Jag är död. Jag är nej, död. Nej, nej. Det ligger massa märke till skit alltså. Jag har tre nycklar på mig. Kom in här. Åh, oh, hon är ute. Åh, oh, du har jag sitter fast! Jag fastnar! Jag bara är vid! Jag fastnar, jag fastnar! Kom där, kom där, kom där, kom! Jävlar, får du känna väg? Vad händer? Fan, hon tog tag i mig och slet mig. Jag blev wackad av en panna. Vad fuck? Vad fan, Conny, jag såg inte var jag skulle gå. Du bejtade in mig i hörnet. Förbannat. Fy fan, vad du bejtade in mig. Ja, vad bra alltså. Bra det. Varför säger du Conny? Han heter ju inte Conny. Klart han heter Conny. Heter du Conny? Eller kallas du Conny? Jag kallas Conny. Vill de kalla mig Conny? Mm. Men du har bytt mycket, Nick. Jo. Men alltså, kan vi börja låsa upp lite dörren? Ja, om hon, ja. Du kan du få bort den från mig. Nej, men... Du får fan bara... Låsa upp. Vad är och låt som hon... Fast ingen som springer i det här jävla rummet. Hon är på övervåningen, är hon. Nej, så kan jag börja låsa upp. Var är alla dörrar? Vad är dörrarna jag ska låsa upp? Cafeterian, Cafeterian var i början. Nej, staircase key behöver du. Gym key har vi inte, eller? Vi har staircase. Jag har tre nycklar, har jag, men jag vet inte vilken nyckel det är. Jag öppnar här. Och här är vi hon är på nedervåningen nu. Där är vi rökt om hon kommer. Är det återvändsgränt? Fy fan, jag drar. Vi är rökt om hon kommer. Det är vi fan alltså. Men... Vad fan är hon? Vart har hon drog? Det låter som hon kommer närmare mig. Jag öppnar alla dörrar, jag öppnar tre dörrar ut. Principal office. Var det inte jävla omklädning, ser du? Fan vad det dunkar. Fan är jag någonstans? What the fuck är det här? Jag ligger ett medkit till. Jag är död, boys. Fan, det är lite ett medkit överallt. Fan vad det dunkar nu. Men du har medkit eller? Ja. Hon är på övervåningen, det är garanterat. Fan! Nu är ju gympasalen här, vet du.
verkar vara det. Det ska vara en principal key någonstans. Åh nej. Oj vad jag FPS droppar. Nu gjorde jag förut när hon sprang in i mitt rum, nu bara laggade till som fan. Åh oh, fy! Och dodgea, dodgea. När det gäller dodgea krog, yxan när den kommer ut. Jag tar, jag kör en drive-by. Jag har varit överallt här typ nu tror jag. Jävlar vad jag har dålig FPS alltså. Vad är det som händer? Nu är det plötsligt lika bra ju. Ja. Det ligger på 60. Sen ibland så går det ner till 0 och då fastnar man. Ja, 44. Stabilt. 60 ligger på nu. Nu pumpas det. Ja, hon pumpar ett år och nu kommer det nu kommer det på. Ja, är du med hon ute efter eller? Nej, det var mig. Jag gick in i din återvändsgränd. Jag bara löper ut och öppnar, jag vet inte var hon är. Hon var på övervåningen. Hon är på övervåningen, fy fan. Hon kastade en kniv i ryggen på mig. Kan du rösa? Dör man av en kniv eller? Ja. Kan du rösa eller? Ja, det ligger någon som är knäckt här. Du är ju märkigt, du är märkigt, han kom ju! Jag ser inget. Hon är här. Det är fan aldrig värt att stänga av ficklampan alltså. Hon är i korridoren. Hon går ner nu för trappan. Vem är det som ligger där? Är det du, Kona? Ja, det är jag. Men du har ju medkit på resa, eller? Ja, men hon är ju här. Hon... Fine. Staircase. Är det någon av er som hade staircase, eller? Ja, vi är ju här. Jag baitar bort henne. Hon är hos mig. Den dörren är inte öppnat, eller vad? Ja, det är två låsta dörrar här, staircase. Fan. Hon kommer där. Och det känns som att hon kommer för FPS droppar synd. Och här är en kafeteria, vet du. Och nu på övervåningen, nu ute efter. Okej, jag satt i klister. Alltså, det är så... Här ligger ett mörker till här i kafeterian. Och nu kommer kniven. Oh, nu kommer kniven, ja. Slice open. Nu kommer kniven igen. Och jag har inget att skydda mig. Just en bolt, nu kör vi. Gamla köket, vet du. Fan. Finns en principal key så... Jag tror det är sista. Behöver fortfarande stärka i snyggen för att ta sig... Åh, nu är hon hos mig! Jag betar runt henne i kafeterian. Nej, det gör inte alls. Man kan inte gå där. Jag är död i hennes kök. Jag är död. Finns ingen stans på vägen. Jag är död. Japp. Sapan. Ja, jag snäppar på det här gängen. Det fanns ingen stans på vägen alls. Jag släpar här bara. Jag blev panna, blev jag. Fick en panna. Ja. Finns det ingen med jävla... Nej, hon stängde in mig! Så jag inte kan gå ut och resa. Kan du ta bort den från kafeterian, tror du? Ja, vi är ju här egentligen. Men alltså, hon är så konstig. Nej, hon är kvar här inne, jag kan inte resa mig själv. Du måste ha den där staircase-nyckeln. Var det är den staircase? Jag tror, jag har den. Men jag vet inte vad jag ska öppna. Hon är här någonstans. Hon är i kafeterian då, jag kan inte resa mig själv. Hon är här, resa mig själv så dör jag. Hon är för fan staircasen! Hon är på övervåning. Hon är efter mig. Hon kommer bonka mig. Hon kommer bonka mig! Jag håller henne här. Åh, knivjäveln kommer fram! Hon missar! Jag håller henne här bara! Ville, vad ska jag öppna? Staircase? Jag kommer. Ja, men jag är bara tunne. Är du här inne? Är det inte mig du är hos? Alltså, kan du hjälpa mig? Jag är... På nedervåning. Här är det, hos mig. Jag blinkar med lampan här borta. Där ja, här. Jaha, du såg mig. Bakom mig var det. Ja. Men alltså, leta bara på allting så håller jag henne här. Oh. Kom igen. Dodge. Jag står bara och buggar henne vid ett bord här. Jävlar. Är hon här uppe eller? Ja, hon är där uppe. Kom in och kolla. Tack, tack också. En kvar. Principal key behöver vi. Ja, men jag håller den. Jag antar att det är Principal Office där inne, den där sista pagen. Ja, det antar jag med. Det är en dörr som inte var...
Hur fan kastar du kniv i även kärringen och jävlar? Särskilt, kan du inte kasta kniv? Hon kastar ju helt jävla kval. Är ni kvar här uppe eller? Jo, jag är här. Kom in i mitt rum alltså, jag håller på att lura om. Jag är gym på sitt. Jag vill bara att ni ska hitta nyckeln. Jag ser det där inne, titta inne på huset, hallå? Tjena, tjena. Nej, nej! Kan du ta över det här eller? Nej du. Känns som en nyckel, borde vara på det borde vara en nyckel här. Kan du låsa upp den där dörren? Ska jag öppna dörren åt dig? Stärka. Nej! Nej! Är du snittad? In i knivjäveln. Ja, nej, du, finns det ännu för? Har du medkit eller ska jag resa dig? Ja, jag har medkit. Hon kommer nu. Jag resar mig. Hon är ute efter mig. Jag springer ner. Fan också vad länge jag höll henne där. Sen fuckade jag upp. Hon verkar vara ute efter mig nu alltså. Har du öppnat här till staircase? Jo. Alla staircase dörrar är väl öppna. Åh oh, shit. Oh, nej, vad är det här vid mig som inte var öppna? Hon är i gymmet. Gymmet har jag typ inte ens varit ner till. Jag hittade en page där förut. Nu tog vi också kafeterian. Farligaste placet i... på mappen. Ja, hon har ryggen på mig. Ja, men jag går nog väl ner då. Ja, de står ju där. Ja, jag buggar henne. Hon kommer. Och här är utgången. Alltså vi är döda om hon kommer hit för det finns ingen annanstans väg. Ja, jag sticker upp. Ja, upp finns det. Ja, man kan gå upp här. Vi går väl in i buggrummet. Var är hon nu? Hon är på väg upp nu. För trappan. Det är det. Men nyckeln måste ju vara där uppe alltså. Jo men alltså, jag har varit här uppe. Men... jag har bara kollat överallt alltså. Hon står ju i den jävla... nej för fan, hon är ju där. Jävla bait. Den här mappen var inte lika nice alltså. Hon är vid mig. Hon är på andra våning. Vart man är hon? What the fuck? Vart är hon? Varför slår mitt hjärta så jävla mycket? När det pumpas ju, vid trappan pumpas det som fan. Vad? Hon är uppe i trappan, hon kommer upp. Hon är efter mig igen. Hon är på mitt jävla ställe igen. Jag buggar henne igen. Så det finns ingen nyckel här uppe? Ja men kolla nu när jag håller henne här. Och jävlar, kom, den flyger en kniv genom väggen här, what the fuck? Ja, jag vet, den flyger genom väggen. Hallå? Nej! Vem får hon efter? Hon ska, jag öppnar, jag kommer in hos dig och så kommer hon efter mig. Ja, jag vet. Den där jävla köttdyxan flyger genom allt, hur fan. Skit ju i det. Nej, vad fan, hon kommer ju här, jag håller på att snapchatta! Jag har dig, jag hjälper dig, jag kommer. Ja, låt mig snapchatta. Jag kommer och hämtar henne åt dig, jag hämtar henne. Har du en booty call va? Ja. Nice. Ja, oh, vänta. Jag är död tror jag. This is my babe today. Jag är stendöd tror jag. Har du medkit?
Har hon inte tagit upp yxan där och kastat isar och bara sprungit efter mig istället så jag var död? Hon kommer inte in. Pumpas eller vad? Alltså det känns som att... Alltså jag kan hålla henne här då. Men... Då måste ni hitta dem. Det finns ingen jävla nyckel alltså. Är hon nere eller? Pumpas så in i huvudet. Hon måste vara på... upp. Hon kom i trappen igen. Hon är på väg upp tror jag. Men här har ju du alltså kollat redan. Och hon kommer, hon kommer. Oh shit. Ett medkit på den. Tjena, tjena. Kommer. Och hon läpte efter den marsen. Olivia, var kommer fram? Okej, jag håller henne nu. Buggstället. Jag har henne. Han är vann hitta den där jävla nyckeln, jävla. Oh, yes. Du kommer kliv av det. Och säg inte att det är en buggvägg. Hon jagar mig fortfarande. Jo nu. Ja, hon kommer. Okej, okay, jag fortsätter. Jag löper ner. Jag är uppe igen. Nej, där är hon ju! Nej! Kommer köttyxa. Nej. Jag har ingen reskit. Eller medkit. Jag blir efterpumpad nu alltså. Hon kommer efter. Nej, hon står här vid mig. Det ligger ett medkit på dassen här. Ja, oh, men jag kommer. Eller så restar du mig. Åh, oh, hon är ute efter mig. Hon har mig på tråd. Japp, hon har mig. Jag drar ut. Jag kunde inte dodge. Kom, ni, ta över ögon. Take the ögon. Ja. Jag kryper neråt då. Nej, jag är uppe nu. Jag är uppe. Tjena, tjena. Hon kastar röksam mot mig. Vart är medkit? Eller ja, du kan ju gå och ta den. Om jag kommer ihåg vad det är. Lika bra att hämta den en gång. Alltså, det känns inte som att den är på våningen den är nyckeln. Känns inte som det. Men vad fan är den? Känns inte så... Jag hittar ingen. Den borde ju vara uppe. Ja, det är hon. Hon jagar mig fortfarande. Fan, vilken bitch. Dra in i varenda jävla rum och kolla igen. Den har varit i gympasalen och kolla. Nu har jag varit där flera gånger. Jag vet inte. Nu är jag här i omklädningsrummet. Fan vad hon skriker. Ja, nu är hon close mig. Eller hon måste över mig, hon måste över. Hon är på nedervåningen tror jag. Nere, what? Hon är inte gått ut. Har ni kollat gympasalen alltså? Jag har kollat överallt. Eller jag har inte så jävla mycket jag inte kollat. Jag sprungit igenom det två gånger då. Det här igen. Fan vad snabbt de springer. Hur det är om den kan typ ligga på golvet? Jävlar. Helvete. Wackad av en panna. Ja. Medkit. Ja, medkit. Och det verkar inte vara här. Jag har kollat ner i våningen nu igen, jag hittar inget. Det verkar inte vara i... Oh, hon är där inne, what the fuck? Gympasalen. Nej, hon stod bredvid, precis bredvid mig typ. Ja, hon är på väg mot. Nej. Jag sprang upp faktiskt. Fuck, hon är... Fy fan. Hon är i första våningen. Ja, hon drar knivet mot mig igen. Kniven mot strupen nu alltså. Ja, det är fan. Nu kommer kniven igen. Snart ligger man ner. Jävlar, nu pumpas det. What the fuck är det?
Vart fan är den jävla nyckeln? Har ni varit in här i Medic då? Fan, jag tycker, jag tror fan jag har varit överallt alltså. Ja, det känns som att jag har varit överallt alltså. Where are you? Fucking key, bro. Dubbelkolla. Det här var drygt alltså. Vi har inte som riktigt haft något system här. Jag har kollat för varje jävla rum så jävla noga. Fattar inte. Nu är de på övervarningen, full hat. Alltså det känns som att den måste vara på nedervåningen nu. Jag kollar på nedervåningen också. Var fan är du? Nyckel. Jag är nu på övervåningen. Ingen aning om hon är. Jag är nere nu i alla fall. Det känns som att hon är vid mig. FPS gick nu som fan. Ja, han är på övervåningen nu. Men där har jag kollat alltså. Han löper korridor. Ja, det var ju det här rummet som var inne nyss. Jag är död. Så. Oh fucking god. Bro. Alltså nu har jag faktiskt gått. Oh, där är du. Jag kollar typ på den där rummet. Här har vi kafeteria. Har vi kollat där? Jag har kollat här som fan, men jag har kollat överallt i köket med. Vissa nycklar är så jävla svåra att se. Var det inte en väg här också? Vad fan är det här? Har spelet buggat där? Det kanske ligger på golvet i den jävla... Du, jag börjar kolla lite grann på golvet. Under någon jävla bänk. Oh. Den lyser ju mer när man kommer nära, den lyser ju gud. Vad, alltså... Ja, för mig gör det inte det. Fan visst, ja. Är det inte Medkit? Det är samma sak som med Medkit, lyser också gud. Så. Nu har vi kollat hela jävla bottenvåningen, den är ju inte. Jag har kollat hela upp HM-våningen med. Ja, och jag måste fan gå på toa. Men nej, jag litar på att ni löser det. Jag ställer mig i ett rum. Det är panik. Alltså. Ja, jag vet inte om jag går in i hennes jävla mördarkök. Var fan ska jag gå och gömma mig? Ja, jag vänta, hör du nu på ett tag? Fan, jo. Ja, BRB. Staircase key behöver vi få öppna. Nej, behöver inte alls. Är det Mars? Marsen är död. Vad är det? Hon är hos mig. Grisen är efter mig. Grisen. Vad är Marsen? Nu pumpar sig hon upp eller ner? Nere. Vad är Marsson? Ingen aning om han ställer sig.
Gå och döda. Ja, det var det jag tänkte göra. Alltså jag har varit igenom här nu typ 4-5 gånger nu. Fucking musserum alltså. Det är någon jävla bait. Det är mössan. Fy fan vad jag skett ner mig. Jag trodde för fan hon var bakom mig och så jag trodde hon skulle komma upp från trappan och så vänjer man ska springa ifrån och så är hon en millimeter ifrån mig. Fy fan. Ja, jag har medkit. Ja. Det är helt galet alltså att det inte finns någon nyckel alltså. What the fuck bro. Slut på medkit så nu med alltså. What's even this? Åh, här är Marsen. Okej. Han är ju uppe på trappan. Det enda jag inte har kollat är kafeteriet. Det här felar du. Kommer nu är jag död. Fucking dead earth. Come on now, bruv. Give us the key. Give him bro the key. Pump us it. Måste vara. Kan man se? Alltså den måste vara uppe, uppe måste nyckeln vara, men var alltså. Och där är hon ju, what the fuck? Du börjar hitta mig. Jag sitter fast i något. Vad händer? Jag sitter fast i något! Vad sitter jag fast i? Varför kan jag inte springa? Fick jag panna i huvudet igen. För helvete satan. Ja, oh, jag sprang fel håll, jag sprang in i en fönster, vänta, för fan, det är ett helvete att hålla koll på henne, titta bakåt hela tiden, för fan. Har du medkit eller? Nej. Slut på medkit nu alltså. Och här är ju nyckeln, what the fuck. What the fuck, var då? I köket. Nere eller? Ja, där hon bor. What? Jag letade överallt där, var fan exakt låg den? På... Jag står ju! I köket på stekbordet. Jag tyckte jag letade upp så jävla nog. Runda ner men... Kom ner då. Hallå? Här kommer du. Den pumpas ju här. Är hon hos mig eller? Ja, hon är under där. Hon är i korridoren nu. Jag behöver dra ett löp. Döda Marsen. Jag ska scouta. Den är slö som fan, det är mig. Jag måste hitta Pappukong. Men hon kommer ju bara hit mot mig. Vänta in Marsen. Jag måste baita henne. Jag ska scouta och säga till hon. Du kan ju löpa runt bara. Ja, hon är här i mig. Fan vad bra då. Det är låst, jag kan inte ta mig upp. Ta mig ner med. Går hon efter det eller? Ja, det är fan. Kommer kniven.
Och där var trappan. Den löper vidare, I guess. Hoppas hon hittar Marsen, så är jag lite fyr. Jag håller koll på andra trappan. Hon kommer vid den här trappan nu. Ta oss härifrån. Nu är Marsan död. Marsan är sten. Vill du komma till mig så kan jag rätta honom. Nej, hon är här uppe. Hon kommer inte där nu. Hon kommer i full fart in till rummet. I full fart in i principal office nu alltså. Ser du? Jag lever för fan. Fan hon pumpar efter den. Ja, shit. Spräng ut Marsan. Spräng ut. Spräng ut. Jag vet inte vad fan hon kastar kniv genom väggen, what the fuck? Jag tror jag hittar. Ja. Ta oss härifrån. Ta oss härifrån. Jag måste vänta på vänne. Va? Kom. Kom Jacko. Ja, men jag har... Pressa en brorsa. Det står att jag kan inte lämna ensam. Jaha. Jag är vid andra trappan här om du vill resa med. Jag har ingen medkit. Men med Kona. Han heter Jenko. Hallå. Nej, hon kommer till mig vet du. Hon ska vakta mig vet du. Vakta liket. Jag får krypa till det. Till mig. Vad skit hon är det? Du bara står och glor. Hon springer till mig istället. Ser ni vart jag är? Nej. Sa att du var gömd vid ett jävla dass. Ja, men alltså, jag tänker så ni vet vad man extraherar. Du var ju... Varför står du precis bredvid nyttan? Jag sa att jag vägrade ställa mig där vart hon gör mat. Ja, men du hade ju principalnyckeln hos dig. Va? Ja, principalnyckeln var ju precis bredvid dig. Inne i det rummet, det tror jag inte. Jo, det var det. Nej, du, jag hörde för fan att du sa att de var inne vart de lagade mat. Ja, det var precis bredvid det rummet du var i. Jo, alltså, jag gick en snabbis där, men vad fan ville sa jag att han hade kollat. Jag kollade som fan.